Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna för säsongen. Och Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Glimt Sport har träffat Peter Jakobsson för att prata om Färjestads intressanta lagbygge inför säsongen. Peter Jakobsson här, vi är på väg mot en semester. Hur är läget? Ja, men idag är det bra. Jag står här utanför ett Löbers arena och grabbarna är väl på ingång efter ett par dygn nu i ödemarken. Så att just här och nu så känns det ju fantastiskt skönt. Lagbygget här, jag vet ju, du fick ju fast Virtanen tidigt, sen vart det Vikstena i ett cell och sen har det rullat på. Ja, men jag tycker det är ett kvitto till föreningen, ja, men tränarstaben, alla som jobbar i föreningen, ja, men Karlstad och Värmland, att de här killarna som är här stannar kvar. Jag tänker på Edsel, Virtanen, Viksten som kanske hade möjlighet att tjäna lite extra pengar på andra ställen. Otroligt härligt att de väljer att stanna kvar. Så det är ett kvitto till oss som jobbar. Sen är det ju klart att en stor eloge till Wikstrand som tar stafettpinnen och Lillis också som jobbar febrilt för att få hem de här killarna. Så att jag är tacksam att de har hjälpt mig ganska mycket. Det är många som ska vara tacksamma. För det är klart att det är häftigt att kunna bygga ett sånt namnkunnigt lag på pappret. Sen vet vi vad som ska göras. Men det är klart att det är lite matgjord i fickorna ska man ha för att en Jocke Nygård och en De La Rose ska ramla in på slutet som det gjorde. Så att det är häftigt. Det är klart att det blir lite snack där när ni åker i kvartsfinal och folk säger att det kommer mycket affekt och allting. Men det är ju viktigt att intresse finns, va? Ja, men så är det ju. Jag menar, vi har det berör. Ju, ja, det berör och det engagerar. Det gör det. Sen tar det väl sig lite olika uttryck ibland och det är väl, såg vi på fotbollen här om kvällen, va? Man kanske ska vara lite försiktig, men jag förstår, det engagerar och det ska engagera. För att vi vill ju ha 8250 här. Vore det inte folk som engagerar så är det svårt att få hit folket. Så att, det är klart att det ska vara ett jäkla intresse och sug. Och det har vi pratat mycket om att vi vill bygga nu när det har varit ett sånt otroligt tråkigt pandemiår som vi förhoppningsvis har bakom oss och kunna ställa upp. Det är något positivt för folk i Karlstad. Ja, vi vill ju det. Vi vill ju att folk ska längta och vi längtar efter att se folk här i arenan igen. Och kan vi då bjuda till och ha ett häftigt hockeylag på benen, då har vi gjort vårt, tycker vi. Men många säger att ett jäkla påkostat lag. Går du till Larsson och säger, för jag menar, de här som har kommit in här, det är väl ingen som har förväntat sig att det skulle bli den här ruschen som det blev? Nej, men jag säger det, de har gjort ett otroligt jobb, grabbarna själva, och pratat ihop sig. Jag hade inte kunnat lösa det här utan hjälp av dem, och de som har skrivit på nya kontrakt här och de som kommer in skulle kunna spela på andra ställen och haft bättre betalt, men de trivs väldigt bra i Karlstad, i Värmland, i Löbers arena, med föreningen, med tränarna och ledarna. Så att det är det jag tycker är lite häftigt, om man kan göra det på det sättet. Så att nej, det är inte dyrare än vad förra året. Det är det absolut inte. Så att det känns bra. Den här våren, det är ju ändå på något sätt blev lite lättare för det. Hur ser marknaden ut runt om? Och så det är för sådana här killar som har fått in nu. Du vet ju vart du har dem. Ja, men det är väl det som är en trygghet för oss också. Dels så är de bra killar, både på isen och utanför. Vi känner till dem, vi vet vad de står för. Jakob har ju inte spelat De La Rose i vårt A-lag tidigare, men han är värmlänning och är från Arvika och känner till många i laget och känner till pennan sedan en tid tillbaka. Så att, jag känner mig otroligt trygg med de killarna, och de vill ju verkligen vara här och spela för Färjestad. Annars hade de valt någonting annat. Så att, det känns härligt att ha dem ombord. Det är ju spetsar det här också. Det har ju varit lätt genom åren att misslyckas. För att man vet ju inte allt om man tar en check till exempel som ska bära. Nej, men det är ju såklart, jag har ju gjort några sådana också. Vi hade stora förhoppningar på en Ville Leskinen som kanske var en av Europas hetaste spelare när vi plockade hit han, och det vart inget bra. Men det är klart att få hem en Jocke Nygård som vi vet vad han står för, och när Jocke Nygård är som Jocke Nygård är, då är han en av de absolut bästa spelarna i ligan. Och De La Rose tog VM-guld här för några år sedan.
med en Micke Wikstrand i Danmark. Och målet med Jakob är att han kanske får spela lite mer med pucken vad han gjort de sista åren där borta och få en offensivare roll också och få en möjlighet att spela med pucken som vi kanske gav Gustav Rydahl en gång i tiden när han kom hem från Luleå. Då. Så att, det ska bli skoj att utveckla De La Rosa offensiv. Jag tittar på målvaktssidan, Haukeland och Eliasson. Hur kommer ni att dribbla med detta nu? Det är klart, det vet du inte än riktigt. Nej, men det är väl klart att Haukeland står ju väldigt mycket i, vad heter det, Finland. Så han är ju van att stå mycket. Så att här och nu, Haukeland var första målvakt. Men Jesper hoppar upp på hästen och jagar Haukeland. Så är det bara. Så att Haukeland, upp ett snäpp till. Vi tycker att i sina bästa stunder är han väldigt, väldigt, väldigt bra. Behöver bli lite jämnare. Det vet han om själv också. Så att jag tycker det känns jättebra att ha de två ombord. Och sen så är det ju lite rykten hit och dit. Mr. Maddox som brukar vara välunderrättad av Färjestad letar efter mål. De tror att ni letar efter spelare på alla positioner. Ja, de tror att vi... Jag vet inte vad de tror, vad vi kan gräva ur för någonting. Jag hörde att Christian Folin var på väg hit också. Stämmer absolut inte alls. Jag har aldrig haft någon diskussion där. Så att, ibland blir det lite löstagna rykten. Så att, nej, vi är, backsidan och målvaktssidan är stängd för nu. Så att, där kliver vi in med det manskapet vi har i augusti. Backsidan, här har du tre tunga pjäser. Virtanen då, som vi vet kommer vara bra. Om det så blåser orkan, Wikstrand, lösningarnas mästare här som kommer naturligtvis göra så att ni slipper lite tryck i försvarszon. Ja men absolut, och Wikstrand har varit en fantastisk, eller är en fantastisk hockeyspelare, Virtanen lika så. Men det som jag kanske har lagt märke till mest när jag har diskuterat med Wikstrand, det är att han har mognat och utvecklats ännu mer som ledare. Nu var han kapten sist när han var här, men det är en ännu större ledare idag i Micke Wikstrand. Så att, otroligt häftigt att se Mickes resa faktiskt. Så att, Micke kommer vi ha väldigt stor nytta av, både på isen och i omklädningsrummet. Albert Johansson, där vet vi inte taket riktigt än heller. Men... Jag vet inte om det finns något tak faktiskt. Och, där är väl också otroligt tacksam till både Albert för att han har varit väldigt tydlig med Detroit. Och jättetacksam till Detroit att de verkligen tror på Albert och de tror på oss. Att han kan få vara kvar och utvecklas i den här miljön. Så att, där ska jag ge Kronvall och Iceman och en stor eloge och lyfta på hatten och säga tack för att vi får det förtroendet. Iceman, legend. Iceman är en legend, så att det får man väl lugnt påstå. Där har ni tre och ni ger ju möjligheter till Pennerborn och ledningen här och tre spelare som kan spela 25 minuter vilken dag som helst i veckan och de kanske inte behöver slita på alla samma gång och det ger lite möjligheter. Ja men det ger ganska mycket möjligheter, det tycker jag. Sen vet vi att både Adam Ginning och Jens Westin, ja, och Göransson också har visat att de kan spela mycket tid. Sen så ska det bli jättespännande att se Joel Nyström. Nu kom ju Joel med i landslaget J20 igår så han blir borta där några dagar i juli och i början på augusti. Men jag tror att vi kommer få se en häftig resa på Joel Nyström också som han påbörjade under förra året. Göransson, Grums. Ja men det är också roligt och spännande och det är klart att få komma hem då till Värmland och alltid... Historiskt har det inte varit så många grumsar som har kommit till Färjestad, ni kommer dit nu. Precis, och sen så få komma till Karlstad och spela inför nära och kära. Det är klart att det är ju lite speciellt, det är det. Forwardsidan här, jag pratade med dig lite före här, ni har väl en 8 man som jag ser på det hela som kan spela första linan, andra linan, alltså som ska vara de som driver detta. Och det blir trångt där. Det blir trångt, men jag kanske säger så här att vi har 13-14 man som kan spela i våra två första. Så att det beror sig på hur Pennan bygger det där faktiskt. Så att, men det kommer bli tufft om speltid, både powerplay och boxplay. Och grabbarna har varit väldigt tydliga med det själva, att vi måste köpa rollerna. Vi kommer diskutera det här med press och rollfördelning under resans gång. För det är jätteviktigt under den här tiden så att alla är införstådda, för att alla kanske inte kommer vara riktigt happy, men det handlar om att vinna i slutändan och jag har varit väldigt tydlig med det. Ska du spela i Färjestad nästa säsong så köper du din roll, annars så spelar du inte här. Martin Johansson där kan centra fyran med sitt Färjestad-hjärta och bredden på det här, det ser bra ut. Ja men det, här och nu är det väl lätt att tycka att det gör det. Sen ska det ju, vi har inte förlorat en match ännu, men vi har inte vunnit någon match heller. Det kan hända mycket också. Det kan hända mycket, men det är klart att jag har ju hellre ett lag, slagkraftigt lag idag i 17 juni än att jag behöver stå och leta
den här årstiden. Så att sen ska vi få ihop det på isen också när det drar igång här i augusti. Men det är klart att det känns positivt att ha de här killarna med oss än att vi ska möta dem istället. Mm. Och de här killarna, det är något som är jäkligt ovanligt i år. Och det är i år att de ligger ju i primen, eller på väg in i primen, eller är i primen. De, ja, här, de ska spela sin bästa hockey nu i år kanske, de närmaste åren. De närmaste åren ska de ju göra det. De har varit ute på en resa, fått känna sig för lite grann och kommer hem hungrigare än någonsin. Och vill spela bra hockey inför mycket folk här och ta det här efterlängtade tionde. Så är det, och det är klart att vi kommer få lite press på oss, men den ska vi hantera och njuta utav. Vi ska vara ett jäkligt bra hockeylag som ska vara med uppe i toppen och slåss. Det har vi bestämt oss för. Jag är jättenyfiken på Jakob de la Rose när han kommer hit. Han har gjort en 250 match i NHL och haft en defensiv roll. Det här kan ju gå åt alla håll liksom. Det kan bli riktigt. Vi vet ju inte vad bra han kan vara. Nej. Men har han spelat 250 matcher i NHL, då vet han vad det handlar om. Ja, i de föreningarna också som han har gjort, Montreal och Detroit bland annat. Så det är klart att det finns otroligt mycket hockey i Jakob de la Rose. Och som du säger, komma hem då, en Arvika Birdie, komma hem till Värmland och få visa upp sig i sin prime ålder. Och det kommer nog vara lite Arvika folk som kommer dundrande in när vankas september här i arenan. Och sen så, det är klart, nu kommer de in från Ryssland, det kommer från NHL, det kommer från lite. Det behöver kanske lite tid till att börja med. Ja, men så är det väl. Kanske lite omställningstid, det brukar ju vara så. Men det är väl det som kanske känns gott i år, att det finns ganska många att plocka utav. Så att man kanske inte, att en eller två behöver känna den pressen och stressen att det är jag som ska göra. Utan det är ganska många som vi kan fördela det på. Så att det känns nog kanske lite lättare för killarna faktiskt. Det tror jag. En plats kvar på forwardsidan här då, och det har varit mycket prat om Åslund, Marcus Johansson har kommit in, men en till ska du ha. Tanken är det, sen får vi väl se kanske. Och du har 8 längst fram nu. Ja, 8 eller 13 längst fram, ja. Så att det får vi se hur man ser det då. Så att, vi har inte riktigt bestämt oss ännu och vad det landar i. Jag har en dialog med Mackan, jag tror att Mackan är sugen på att spela borta i NHL. Men återigen, den här våren har ju hänt en hel del, så att jag låter det väl vara osagt om det blir han eller någon annan då. För det är ju också en ryggig karaktär. Ja, men det är väl klart att det är som jag sagt tidigare. De här killarna, Jakob de la Rose. De vet vad det handlar om. Ja, Jakob, Mackan, Joel Eriksson Ek och så vidare. Ja, men det är ju ledare. Det är ju ruggiga ledare. Och det är klart att vilket SHL-lag eller vilket europeiskt lag som helst skulle ju vilja ha Marcus Johansson i laget. Då skulle han knacka på dörren här i juli, då får vi ju försöka lösa det där och då, om det skulle bli så. Vänta, hur länge kan ni vänta? Den här platsen kan ni vänta med länge? Ja, men det kanske vi kan. Det får vi se lite grann faktiskt här och nu. Jag har inte riktigt satt ner foten där ännu. Jag bjöd in dig för här till Glimt TV Open här i golf 14 juli här. Men du sa att du är hemma på Gotland. Ja. Du kan slappna av här nu med det här laget. Ja, men här och nu kan man ju göra det. Nu har vi ju grabbarna på plats och de har varit ute på ett svetsarläger här sedan i måndags. Och haft både lite roligt och lite kämpigt och lite skavsår och lite jobbigt. Så att, men det är ungefär så det ska vara. Så att, det blir några veckor där hemma på Gotland och en golfrunda på Visby Golfklubb är tanken. Ni som jag känns här nu, då ska ni ju gå för ädlaste med allierna. Ja, men jag har ju fått förutsättningar av en styrelse och av Stefan och bygga den möjligheten. Sen är det saker som ska ramla på plats, det vet vi om. Men jag tycker inte vi ska ha något annat krav än att vara där uppe i toppen i serien och vara med och slåss väldigt, väldigt länge när det drar ihop sig. Sen vet vi att det kan vara små marginaler hit och dit, men vi har byggt för att vara med otroligt länge, det har vi gjort. Och det är det vi siktar på. För det försvann ju egentligen ett stort hinder här, ett av de sista här på det här laget för någon dag sedan när Rydahl inte åker över till Nordamerika. Nu har du där du har här. Plus en till kanske. Ja, och det är väl klart, där får man ju, som vi var inne på Albert också, att Albert stannar och en Gustav Rydahl. Och det var det jag menar med lite matjord i fickorna, att vi kunde ha stått utan ganska många utav de här om det hade velat sig illa. Nu har det sett annorlunda ut. Då har det sett otroligt mycket annorlunda ut och nu har vi fått bitarna på plats. Och det kanske, det är väl ett sånt här år man ska gå för det när det ramlar på plats på det här sättet. Ja, bättre läge har ni väl inte haft på flera år här? Nej, i alla fall inte om man pratar den 17 juni. Sen ska de ju spela hockey också när det är vankar september. Men här och nu ser det ju onekligen positivt ut. Men du är avslappnad när du är nere på Visby Golfklubb under semestern. Ja, men där... Det kan inte hända så mycket. Där kan jag försöka slappna av, absolut. Det ska jag göra.
Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna för säsongen. Och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.